Hej allihopa, det var Susanne här och välkommen till en ny video med mig. Idag har jag som sagt varit ute på en liten shoppingtur då, och har shoppat några grejer, inte jättemånga grejer men några saker. Och så då tänkte jag göra en ny haul såklart. Och jag försöker inte skryta på något sätt, utan jag visar bara upp i stort sett vad jag har handlat och så här. Och jag handlade bara på 3 affärer idag. Teknikmagasinet, Panduro och Flying Tiger. Så på Teknikmagasinet köpte jag bara en ny sushi till min samling. En liten sån här mellanpan, bamber, typ. Jag vet inte hur man ska kalla det. Den här, men, ja. Ni som håller på med sushi, ni vet vad jag menar på ungefär. Jag ska förklara vad jag menar med mellanpan. Det är många skurser som är typ rundaktiga och som har rutor så här på sig, brukar oftast kallas för mellanband. Så fler som inte har så bra koll. Och den här kostar 60 kronor då, teknikmässigt. Och på Flying Tiger köpte jag bara 2 grejer. Lite mer klistermärke till mina kort bland annat och så här. Lite fina snöflingor, 10 spänn, 10 kronor då. Och sen lite fler såna här små papperspåsar. Jag brukar lägga mina presenter i såna här. Det här är just jul. Tema då, eftersom det är jul snart. De kostar också 10 kronor. Och ja. Och sen på Panduro så köpte jag också bara 2 grejer. En grej på rea. En sån här fin gummistämpel. Typ trä och gummi kan man säga att det är kombinerat. Och den kostar 99, eller den kostar typ 100 kronor förut. Och nu kostar den 30 kronor. Så det var ju en aning billigare kan jag säga. Så att jag passade på. Så det var ju rätt skönt att jag kunde finna lite rea-grej, en rea-grej i alla fall. Och sen köpte jag lite brunt havrekronpapper för typ 50 spänn. För att jag vill göra papperspepparkaksgubbar till en del av mina julkort. Jag hade inte brunt papper när jag var hemma, så då, då köpte jag det. Och som sagt, ja, det här är 10 pack då, havrekronpapper för 50 spänn. Och det finns ju i olika färger. Så det var det jag har hoppat idag och den här gången då. Hoppas att ni tyckte att det var roligt att se det. Och sådär. Så då vet ni, ifall ni vill pyssla och sådär, så vet ni kostnaderna och vad saker och ting finns och sådär. Så att den här videon blir ganska rätt så väldigt kort. Men tryck gärna tummen upp om ni tyckte om den här videon. Och kommentera som vanligt här nere för vad ni tycker och sådär, men var snälla. Ni som är då nya på min kanal, välkomna. Jag heter Susanne och jag gör lite olika sorts videos. Vloggar, sångvideos och med mera. Annat kul. Och gå gärna med i Susanne Squad-familjen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Och tryck på klockan här nedanför så får ni en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video eller en ny livestream. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och att ni även är fantastiska, underbara, fina människor som jag älskar väldigt mycket. Och jag är så tacksam för att ni finns och för att ni ser upp till mig och tycker att jag är er idol och sådär. Jag har fått höra väldigt mycket. Det tycker jag är jätteroligt att höra. Jag blir väldigt glad när jag får höra att jag är en bra förebild för er barn och sådär. Och att ni ser upp till mig och så, det är väldigt roligt. Och vi ses helt enkelt i nästa video. Jag vet inte exakt när det blir, men jag tror att jag kommer göra en ny video imorgon, möjligtvis. Som sagt, nu när jag mår lite bättre så kommer ändå videorna lite tätare i alla fall. Än vad de gjorde när jag var förkyld och sådär förstås. Om ni vill följa mig på 3 andra sociala medier som jag har då. Musical.ly, Instagram och Snapchat. Musical.ly, Instagram och Snapchat försökte jag säga. Så skriv jag som vanligt i beskrivningen nedanför vad jag heter på de ställena så ni vet det. Så ni kan följa mig där också om ni vill det. Men nu säger jag däremot hejdå. Ha det bra.